Vi har en mängd A som består av element X som tillhör Z heltal, så att X är större eller lika med 3, mindre eller lika med 5. Och B definieras som B, det är våra u-värden som, och den är också tillhör Z. Och U är större eller lika med 6, mindre än lika med 10. Då man har sagt att vi definierar en relation där. Och relationen, det består av paret X och U som tillhör A gånger B. Så att X, den första termen, är delare till U. Och då man har frågat, är det här en funktion? Är relationen en funktion eller inte? Är relationen är en funktion? Vi ska avgöra, är den en funktion eller inte? Om den är en funktion, för varje x-värde vi ska ha en specifik u-värde. Så. Vi börjar med titta vad är A och vad är B. A i det här fallet är mängden 3, 4 och 5. Det ska vara större än 3, mindre än 5. Och B är mängden 6, 7, 8, 9 och 10. Sen vi alltså bildar kartesiska produkten, relationen, alltså A gånger B. Vad är A gånger B? Då alltså man tar första elementet i A och gånger med alla element i B. Det blir 3, 6. Sen nästa element, det blir 3, 7. Nästa element, det blir 3, 8. Nästa element, det blir 3, 9. Och 3, 10. Det är alla element för det första. Sen vi hoppar till andra. Och då vi tar 4 och 6. 4, 7, 4, 8, 4, 9 och 4, 10. Nu vi har klarat andra elementen också. Sen vi fortsätter med sista elementet. 5 och 6. 5 och 7. 5, 7, 8, 5 och 9, 5 och 10. Så. Det här är vår kartesiska produkt. Nu vi tittar är då, vad är då? Okej. Är, det är relationen som består av två par och första elementen, det ska dela andra. Då vi gallrar ut det här, 3 delar 6, det stämmer. 3 och 6, det är okej. Den inte, den inte, den är okej. 3 delar 9 också. Så. Inte den. 4 delar inte 6, 4 delar inte, och det blir 4 och 8. 4 och 8, det är okej. Inte den, inte den. 5 delar inte 6, 5, inte den. 5, 5 delar 10. Så. Där vi har vår relation som består av 1, 2, 3, 4 punktpar. Och det var den här definitionen att det ska dela. Då betyder den delar, den delar, 4 och 8 delar,
5 och 10. Det är de fyra. Men är det här en funktion eller inte? En funktion, definitionen, det betyder att för varje x det ska bildas en u. Om x f av x1 det är lika med f av x2, då x1 måste vara lika med x2. Det vill säga för en x vi ska ha en enskild u. Men här, vi tittar här, vi har x lika med 3 här och vi har fått 6 för u. Vi har x lika med 3 här och vi har fått 9. 3, det är lika med 3. Men f av 3 som är lika med 6 i det här fallet är inte lika med f av 3 som är lika med 9 på andra fallet. Därför, den här relationen är inte, det vill säga om man skriver lite proffsigt, x är lika med 3 och x är lika med 3. Vi får alltså f av x, i det här fallet vi får 6 i första fallet och i andra fallet vi får f av x, det är lika med 9. Och då betyder det att för en x-värde jag fick 2 u-värde. För en x-värde jag fick 2 olika u-värde. Så. Och det här det var definitionsvärde mängden och det här är värdemängden för relationen alltså. Och det är alltså, du ser, för en x-värde vi får 2 olika ej-funktion. Och den var inte en funktion. Men vi kan tänka lite vidare. Om jag tar och definierar om det här. Till exempel, vi säger att alltså, vi definierar istället b. B, vi definierar annorlunda. Vi antar att b är en undermängd av det här, det var till exempel alltså a till b. A till b. Okej, men vi definierar en mängd som är undermängd till b. Sen vi ska se, är det här en funktion och i så fall är den inverterbar eller icke? Vi antar att vi säger så här den här gången. A är samma som det var här och det är lika med 3, 4 och 5. Och vi definierar C som följande element. Det ska vara bara en delmängd av 6, 8 och 10. Det är så. Och då vi bildar A gånger C först. A gånger C. Det är lika med 3 och 6. 3, 8. 3, 10. Sen vi tar 4 och 6. 4, 8. Och 4, 10. Sen sista 5, 6. 5, 8. Och 5, 10. I det här fallet också, vi har samma, alltså relationen består av element x och u så att x delar u. Eller x är en delare i u. Det är samma relation som vi hade i förra. Okej, vad blir vår relation då?
Ja, tredjedel av sex, det stämmer. Den vi kan ta. Men tre delar inte åtta, tre delar inte tio, fyra delar inte sex, men fyra delar åtta då. Det var okej. Fyra delar inte tio, fem delar inte sex, fem delar inte åtta, men fem delar tio och det blir fem och tio. Det här är vår relation. Då betyder det att det här är vår x-värde. Och det här är vår u-värde. X, u, x, u. Nu man har frågat, är det här en funktion? Ja. Titta här. Vi har 3, 4 och sen vi har 5. Och den avbildas till 3 avbildas till 6. 4 avbildas till 8. Och 5 avbildas till 10. Och det här är en funktion. Är en funktion. Varför den är en funktion? Eftersom för varje x vi har en specifik u. Det här är A, det här är C. Och vi gick från A till C. Och det finns ju att du ser att alltså i princip vi kan säga f. Det blir alltså f av x, det blir 2x alltså. 2 gånger x. Om det här är våra x-värde och det här är våra u-värde. F av x alltså det blir 3 gånger 2, det blir 6. 4 gånger 2, det blir 6. Det här är vår funktion. Och det här är funktionen. Man brukar skriva så här. F från A till B. Men själva definitionen f av x definieras som 2x. Okej. Det här är formeln och det här säger alltså en samband från A till B. I det här fallet är A till C då, inte B. Vi går från A till B. Eftersom det var en undermängd av A gånger B. Då man kunde gärna skriva från A till B också. Det spelar ingen roll. Från A till B eller A till C. Det spelar ingen roll. Nu, man frågar, är det här funktionen injektiv? Är den injektiv? Injektiv? Ja. Eftersom för varje x det finns bara en endast u. Det här är injektiv. X1, om x1 det är skild från x2 då f av x1 också är skild från f av x2. Om x är ett tal som är skilt från det andra då f-värdet också varierar. För varje x finns en och endast en u-värde. Då det här är avklarat. Nu man säger, är det här funktionen surjektiv? Ja, den är på. Alla element, ja, alla element är påsatta i värdemängden. Då betyder det att det finns inte lediga i det här. Och det här är
funktionen är på. Det här är funktionen är välkommen. Från en till en. Välkommen och den är på. Då betyder det att alltså funktionen är bijektiv. Den här funktionen är bijektiv. Okej, okay. Om den är bijektiv då vi har invers. Så man kan säga förlåt. Vad är inversen för den här funktionen? Och jag vill hitta inversen för f av x. Det är lika med 2x. Vad är inversen för den här funktionen? Det vill säga, vad är f minus 1 av x? För att hitta inversen, först, det här är vår u, lika med 2x. Lös ut x, detta ger x är lika med u delat på 2. Och u är lika med 2, då sen f av u, det här det är vår inversfunktion. Då man brukar säga f av minus 1 för x, då, alltså det här är för x alltså. Därför vi ändrar, trots att vi har löst ut u, vi ändrar det här x till u. Det är x delat på 2. Inversa funktionen för 2x, det är x delat på 2. Och det får räcka med den här övningen.